Vi var på en båt. Emma och jag. Och mamma och pappa också. Så hade vi jättekul. Vi åt typ bakelser och drack jättegoda läsker och badade boll av. Hon åt massa godis och nästan kräktes. Hon sa flera gånger att hon hade jättekul. Och sen fick hon ont i huvudet när vi skulle gå av. Sen när vi kom hem så blev hon jättesjuk. Typ jättemycket feber och jag försökte ta hand om henne. Sen fick hon Alvedon och sen la hon sig i mammas och pappas säng. Och typ började prata. Fast man fattade inte vad hon sa. Det lät som hon pratade arabiska eller någonting. Alltså man visste ju att det var illa, men jag trodde inte det var så illa.